Jo, nu är det så här. En god bit fläsk. Jag har en kall panna. Nu kommer jag göra så att jag slänger ner den kall panna för att jag vill om att fettet ska smälta och ge smak åt den här surkålen. Nej, det är ingen så här mjölksyrad surkål. Det här är en snabba variant. Men den kommer få fantastisk smak av det rökta fläsket. Vi kommer ha vitt vin, vinäger, vitlök och timjan, lagerblad. Och sen så bara precis kommer vi att strimla kålen och bara dampa den snabbt så att den blir lite så här medgörlig. Och sen så äter man den med chimichurri, korv och en gammal torr baguette som får ett helt nytt liv. När du köper finare fläsk i charken så har du ju ett fett som är dyrbart och som är så gott. Och därför så slänger vi ner det i en kall panna för att vi vill att det här fettet ska smälta naturligt. Det här är faktiskt en jättebra grej. Om man har en baguette som är lite trött så tar man och bara precis stänker den med vatten. Tjongar in den i ugnen. Då kommer den liksom, alltså det som man gör med en intravenös. Man bara så här. Så. Titta. En blöt baguette går rätt in i 180 grader i ugnen. Och jag lovar dig, när jag tar ut den sen så kommer den bara, shit vad färsk jag är. Det lurar både dig och mig, men den blev väldigt god. Speciellt när man då ska fylla den med chimichurri, man vill ha den här skorpan. Det är gott. Nu har vi fläsk som vi har stekt på här. Gott fläsk med gott fett. Nu ska vi ta vitlök. Vi kan ta vin i. Vi tar i lite vinäger. Här har jag äppelcidervinäger. Låter det koka in lite. Vitlöksklyftor bara krossar vi. Tjoff, tjoff, tjoff. Tjoff, tjoff, tjoff. Lite timjan. Tjoff, tjoff, tjoff. Korven kör vi på här. Så. Här har vi då alltså. Här är grunden till den här kålen. Här har vi fläsket, vi har vitlök, vi har vinäger, vitvin och timjan. Nu tar jag den här fina kålen. Alltså det här. Kolla på den. Det här är det vackraste som finns. Det är så sjukt snyggt. Alltså kål när man delar den. Den är så, alltså det här knytet. Alltså det är så jäkla vackert. Att vara eller inte vara, det är frågan kålen. Och här skär jag den. Nu är den här, den är liksom spröd. Jag vill inte att den ska bli mushy. Det ska vara lite grovt. Det enda man ska tänka på här är ju liksom att man ska kunna få ner den i Kjell Baguette. Han som ligger i ugnen och tror att han är nybakad, men det är han inte. Han är 2 dagar gammal. Så nu bara lägger vi ner kålen. Nu dampar vi den som vi säger, för vi är lite så här internationella. Vi dampar kålen. Lite salt ska vi ha på. Choppy, choppy, choppy. Lagerblad är trevligt, men det hade jag ingen här, så det funkar. Nej, det hade vi här. Titta. Nu blir det en trasig baguette med korv, chimichurri och en snabbsyrad kål skulle jag vilja säga. Dödstrevlig middag, precis där som jag är till lunch till middag. Men det här är verkligen snabbmat. Nu kollar vi han Kjell Baguette i ugnen. Är du trasig älskling? This is the shit. Hör här. Det är det. Bara öppnar vi den sen och så bara gojsar vi ner alltihopa. Korven är klar. Kålen är klar. Sjukt gott. Mycket. Och vill man spetsa till syran så gör ni det med bara lite mer vinäger. Vi har han, frasigheten själv. Han kommer bara dela upp. Smeka med lite rökt barbecuesås, chimichurri, korven och kålen. Det är massa grejer. Det är en massa goda grejer och sen äter man.